Tjena allesammans och välkomna till en ny video på Crash Brothers. Som ni hör så är jag väldigt hes, det får ni stå ut med. Här har vi ju Bean Boozle. Varför kör vi det? För att det var en tittare som skrev kommentarerna, eller kanske på Instagram, att vi skulle köra den här. Ja, och för att det är kul. Det är väldigt kul, det är spännande. Ofta kör man bara att man ska äta de här grejerna, men vi ska göra en liten twist. För om man spottar ut den, måste man ta samma igen. Va? Ja, så du måste liksom klara det. Eller tills du får en god. Fattar du? Ja, så vi börjar. Så vi kan se alla smaker lite snabbt. Vi har en mörk, eller så här en brun typ, som är hundmat eller chokladpudding. Och chokladpudding. Och sen kan du se nästa. Kokosnöt är en vit, eller en vit är kokosnöt eller bebis våtservetter. Ja, våtservetter. Sen finns det en blå som är riktigt god, tycker jag. Alltså båda. Det är blåbär, tror jag. Jag är inte säker på. Och sen är det tandkräm. Smörpopcorn eller ruttet ägg. Ruttet ägg. Och sen juicy pear. Alltså typ päron. Och booger som är snorkråka. Sen lime och nyklippt gräs, tror jag. Och sen har vi persika och vomit. Vad fan är det? Ja, det är spia. Spia. Och sen har vi tutti frutti och stinkis också. Voilà. Voilà. Så vi kör igång. Okej, du börjar. Du börjar. Då måste jag ha en vid min sida när mitt lock. Så att jag är skitberedd på allting som kommer hända. Det ingick en liten snurra som man ska använda, för det är nice. Okej, hur går börja? Ja, för att båda vi måste ta den. Va? Ja, den vi får måste ju båda ta. Ah. Vilken? Den är typ i frutti. Kör där. Det är... Nej, det är persika eller vomit. Ja, det är persika eller spia. Det är den här, tror jag. Okej. Så ser den ut om ni ser kanske. Okej, ska vi köra? 1, 2, 3. Kör igång. Det här var god på riktigt alltså. Okej, jag fick spia. Jag tänker inte äta om den här igen. Nej. Fast det är peach. Den var god. Den var riktigt god faktiskt. Ja. Det, från och med nu får man inte ta en liten tugga liksom så här. Man måste stoppa i hela. Nu kör vi nästa spin. Din tur. Nu kör jag den där. Kan inte vara den blåa. Okej. Okay. Den blåa. Är tutti frutti eller stinkande strumpor. Och det är den, va? Okej, 1, 2, 3. Jag vill åka på spett. Shit. Jag överlever. Tutti frutti. Nej, hela får vi ju. Alltså, du måste ju tugga lite mer. Du får inte bara ta en liten babytugga. Kom igen nu, stoppa bara in i den och bara... Det finns inte så många, så det kommer inte bli så mycket för. Alltså, du spottar bara ut av äckliga. Vad gott. Tutti frutti. Okej, nu fick vi den här gröna som är lime eller nyklippt gräs. Ta ett nyklippt gräs i alla fall. Ett nyklippt gräs. Det smakar verkligen gräs. Är det här lime?
Ja, inte god i alla fall. Är det alltså... Är det svårt att känna skillnad? Jag kommer aldrig klara det. För jag hatar lime och... Jag tycker det här känns lite jobbigt den här videon. Ja, det smakar så äckligt. Okej, nu kör vi en ny snurr. Nu fick vi blå och det är omöjligt att få något äckligt i den. Tandkräm. På riktigt, jag tycker att den här är äcklig. Varför finns ingen nötter? Okej, nu kan inte jag vara med längre för jag tyckte allting var alldeles för äckligt. Och så jag byter ut mig mot Viola. Jag heter Viola och jag är grabbarnas lilla syster. Ska vi köra? Ja. Och... Den har vi haft. Eller ska du ta en om du inte haft den? Jag kan ta en. Vad är det? Det är den här. Jag har den här borta. Ja, den. Nyckligt gräs. Visst var den inte så äcklig? Nej. Ska vi köra nästa? Mm. Men det blir samma igen. Det är samma igen. Nej. Nej. Nej, vad är det här då? Den här ser mycket äckligare ut. Den är så här grön. Med typ gröna prickar. Det är snorkråka eller... Snorkråka eller... Päron, okej. Det smakar jord, alltså på riktigt. Mm. Jag vill bara... Aha. Den här var så sjukt äcklig. Jag vet inte vad jag fick. Den här smakar jord. Jord. Jag vill inte spälja. Vill du snurra? Jag klarar, jag svarte så nu får jag dricka. Åh nej, vi har ju... Det här är då ruttet ägg eller... Smörpopcorn. Alltså, snorkråkan, den är så äcklig. Den var... Okej, ska vi köra? Ett, två, tre. Alltså jag kommer bli sjuk igen. Åh, äcklig den var. Nej, vi kan inte äta upp den igen. Jag med. Den där. Vit. Vilken kokosnötter, ser ni så? Kokosnötter är våtservetter, typ. Ett, två, tre. Kör. Hörru! Jag vill inte äta. Jag vill inte äta den. Vad fick du? Det börjar lukta. Det smakar diskmedel. Hur kan det vara till bebis? Jag mår så illa. Alltså shit. Hej! Vilka har vi inte tagit? Vi har inte tagit den. Det är då den mörka, alltså den... Den mörka som man tog den är hundmat. Det är typ den enda vi inte har tagit. Ja, det är den enda vi inte har tagit. Så vi tar den. Men jag vet att jag hoppas så mycket på chokladpudding. Ja, men jag... Bara att slicka på den så känner jag hundmat. Jag vill inte tugga för jag vet att det här kommer smaka bajs. Ja. Alltså, det är...
Åh, det är Spock! Jag tappar spyr! Bara lukten gör så att man spyr alltså. Och det var så vidrig! Det smakar bröd med hundmat! Ska vi köra en till? Nej. Jo, kom igen! Nej. Ska du komma på kaps nu då? Ja, kör till. Nej, jag gör det inte. Yeah. Nej, det är pudding. Vad gott? Pudding! Nej, skojar du? Ja, nej. Pudding. Nu är vi klara med allt standard, liksom alla bönor. Så nu ska vi ta en av varje sort, men vi får spotta ut dem. Men vi vet att du fick på. Nej, vänta, vilken är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det är som den sen. Då har vi alla Nu har vi alla olika smaker här som vi ska bara tugga. Och jag är fett beredd. Okej, nu kör vi, Jola. 1, 2, 3. Alla samtidigt? Ja. Nej. Jo, 1. Nej. Nej. Nej, jag kan inte. Hjälp, jag kan inte. För att inte jag var med. Jag vill inte vara med. Nej, vi vill inte med. Och de se och lukta, så spyr man och skiter ur sig själv. Det är det jag säger. Tack för att ni har kollat. Hoppas att ni tyckte att det här var roligt. Ni kan gärna lämna en like, för att det är ganska nice. Hej då! Hej då!